nu är jag idag på min kanal. Idag så ska vi spela lite Fortnite. Vi ska landa nu idag. Vi kör vanlig solomatch och så ska vi se om vi kan vinna. Jag vet inte hur det är med ljudet, om ljudet är dåligt eller bra. Jag har försökt allt jag kan för att få in bra ljud. Jag har inte gått helt bra. Jag har kronan för jag vann en runda innan. Såklart det har blivit ny säsong. För ett tag sedan var det. För det kommer inte massa nya vapen ju. Kan man säga. Och jag... tycker att det är jättebra vapen. Kanske inte de bästa som just har funnits. Men... jag måste gömma mig här. Jag kan ta lite bandage. Vi ska försöka hinna med några solomatch. Jag vet inte om det bara blir en. Det är på hur lång den här blir. Vi dör direkt kanske det blir. Blir den igen? I don't know. Verkligen är att jag dog där. Alltså verkligen. Jag hade bara 4 vapen. En till kill, vi måste dra oss in i solen. Alltså ganska många vapen vi är fortfarande kvar. Pump strike och shotgun finns kvar. Hittills har jag dödat 3 stycken. 50 personer. Detta är min första video på Fortnite. Om ni gillar när jag gör Fortnite-video får ni gärna trycka gilla-knappen och prenumerera och skriva i kommentarsfältet. För då vet jag att ni vill ha mer och då gör jag förstås mer. Jag gillar att spela Fortnite. Så att det kan bli med oss. Jag gillar inte de här bottarna. Framförallt inte folken. Jag kan inte ta deras loot för att... jag visste det, där är folk.
plástico. Måste samla på mig lite mer vapen. Det var min SMG, droppade jag den? Nej, jag måste ha droppat SMG. Varför droppade jag den? Vet inte. Här verkar också vara folk. Eftersom den här matchen inte var så lång så går vi tillbaka till lobby och så kör vi en match igen, tänker jag. Vad synd. Alltså drum shotgun, den skjuter så himla snabbt. Jag gillar hans här pickaxe väldigt mycket. Han har liksom två typ knivar som ser ut att hända. Man har dansat den här dansen. Sen så svinner de in och så har man några det. Är det någon som vill spela Fortnite med mig, då gärna kan ni få skriva in. I kommentaren om vi spelar Fortnite med mig. Tyvärr så var detta allt jag hade för denna videon. Idag jag ska göra lite längre video lite senare. Men vi hörs och skriv gärna in i en kommentar om ni vill vara med och spela. Hej då.